Shazam, hey, for Nessie, Shazam, Aliupa, and from Stockholm, and applaud for Shazam! For Nessie, and the boys don't get, and applaud for fucking Twice, keep it up! Okej, vi kommer köra tre runder här. Vi kommer börja med att singla slant om vi ska börja. Så, vill du ha krona eller klave? Klave, tack god. Ja, det där är hiphop på riktigt. Krona, med andra ord, vem vill du börja? Två stycken går först, då kör vi. Och alla, stäng av era telefoner, ni får inte filma här inne. Ni får inte göra något liknande, ta kort eller spela in med en jävla ljudupptagare eller någonting. Och håll käft och lyssna på vad de säger. Så kör vi. Let's go down. Det är en bög. Lyssna. Hur kommer dö denna sjuka tävlingen? Om Reinfeldt såg ditt ansikte, min fula färga vän, så hade han krävt att gratis plastikkirurgi borde ingå i den allmänna sjukförsäkringen. Du är antingen en snögubbe blandat med en ung brudsvalkar, eller så blev din klumpiga rumma mamma våldtagen utav kung fu panda. Du vill verka ha fått dina stämband från en fucking brud, för du låter som om Mange Schmidt imiterade en Nalle Puh. Antingen har du klätt hela din haka med massa granatsplitter, eller så har någon ansatt din skäggväxt med hjälp av Browns stavmixer. Du var tillsammans med fröken B, det var ju rätt så förtrollande. Med tanke på hennes basröst måste du vara kvinnan i ett förhållande. Du låter som en flicka och fröken B låter som en häftig man. Så om ni hade gift er hade du varit tvungen att byta ditt efternamn. Bara så att du vet, jag och fröken B har haft intressanta samtal. Och hon säger att du brukade gråta när ni hade samlag. Ja. Men hon vill ha mig bra på med dunder, så hon dumpar dig för era samlag bara i 18 sekunder. Oj, allihopa en sån. Fröken B, det är klart jag fattade, men du var sur för jag hade en brud som är bättre rappare än du. Andreas, du ser ut som en asiatisk flata. Som om Dalai Lama träffat kokain och gjort det till en daglig vana. Så vad skulle resultatet vara? Den här galet smala David Batra. Det är bra att de har en kamera, sen kan du kolla på repeat och inse att producenten borde hålla sig till bits. Den sämsta gruppen Vesslan och Bulten lär bli plockad. Okej, du ser ut som Chris Brown, men det är ändå jag som knockar en tjej. Att du rappar nu för tiden är konstigt för mig. I mina ögon är du alltid Dr. Bombay. Nu kommer det fram, sånt som är sant. Två i styrka, noll i talang. Du önskar att kompisar fanns, för ingen ringer honom. Och annars kom vi kontant. Din sociala kompetens inte högre än ett dörrstopp. När massa folk i Level 8-studion sitter han i hörnet med sin laptop. Sen har han plötsligt 42 rader och alla säger wow, vad fort det har gått. Det är klart han har rader, han har inte sagt ett enda ord sedan han kom. Ja, han försökte dissa mig tillbaks för fröken B, men han kan inte. För jag bryr mig inte om brudar som ser ut som en häst i sitt ansikte. Ja, lyssna. Och du försökte dissa mig för kom i kontakt, det var ju fett. Men din mammas telefonnummer börjar på 071. Du ville vara med på Medinas patriotremix. Så du mejlade iväg din vers till Sammy efter du skrev ihop något kvickt. Men Sammy, han blev så uttråkad efter han lyssnade på 4 bars så att han somnade in och sen låg han i en koma i över 4 dagar. Ja, för det är ditt mentalfel som gör att din rap faller kapitalt. Shit, jag uttalar bokstaven R bättre än dig, trots att jag är asiat. Som dålig kissmusik, den är rätt galen. Det var säkert tjej, men Day-Day, det dude är din främsta sexpartner. Du är så äcklig och ful gay att du kan vinna pris för bästa Halloween-kostym utan att behöva kluter. Ja, han säljer sin syster för sex, men låt det stå för honom. För det finns inga cash att hämta om ni ens försöker råna honom. Så hans systers fitta är det enda som går att få från honom. Där har ni enda skälet till att andra rappare går med på att göra en låt med honom.
För dina verser levereras med kräftfet och med saknad av äkthet. Plus att din sexualitet är din rätt chef. För du träffar resten utav RIPA-medlemmarna via knullkontakt.se. Du snackar om fröken B för du tror du gör mig sur. Det där var länge sedan, men ring fröken nu. Och ska vi snacka brudar är det över nu, för jag svär på någon högre gud. Du raggade på Jeanette men fick aldrig röra hud. Så till slut tyckte hon att du var störd och sjuk, och till och med funderade på besöksförbud. Det är sant! Det är sant, men det finns hopp. Du kanske kan få till det med damen, man, om du använder samma raggningstekniker som Barbie Sands. Du lämnas i kraftig annöd, din jävla kvinna. Du är en vandrande löpsedel. Jackie Arklöv har lärt sig rimma. Du är duktig på det med motis, men det är inte relevant. Nu för tiden kickar alla fler snaviga ring. Till och med Petterfan. Så jag kan säga att du är en katt i en hatt som rappar för att spela dina föräldrar ett spratt. Men det kommer ändå låta bättre än allt du har lagt, för Andreas sysslar med rim och jag sysslar med ratt. Men hör upp alla som skriker typ begravda i sin dator. Jag är sjökust, artilleri, flyg, spaning, simulator. Jag är ingen gangster, men ibland är det ståliga dyrkar. Laddar, plopp, plopp, sätter två i styrka. Fakta. I människors lever finns enzymer som alla de får. Men i magen på asiater är det några som fattas där, så han kommer inte halsa ur flaskan än som man säger skål. För två i styrka är den enda alkoholhalten han tår. Du försöker dissa mig för mitt artistnamn, jävla svenne med foppatofflor. Efter denna världen kommer ditt namn vara synonymt med våldtäktsoffer. Oh! Ja, lyssna. Ja. Jag kollar på Grindtime, inspirerad utav battlare från västra kusten. Så som du torskar ner i Lund, måste du vara inspirerad utav battlare med flest förluster. Du sa till Third Eye att han läste slits för artiklarnas skull. Mannen, du kollar på grupp 6 porrfilmer enbart för killarnas skull. Jag frågade Pesci. Pesci sa att du hade att tända på Facebook som en fånig svenne. Du skrev ett mailbön och bad om att få göra en jävla låt med henne. Hon nobbar dig, inte bara för att du är tvärgay som hon vägrar göra låten med dig, utan för hon läste ditt fag-mail, föll ner, rullar runt och skrattade ihjäl sig. Ja, kolla här. Om Bert Karlsson skaffar skägg och börjar prata som en omogen tjej, så skulle han klassas som en attraktivare version utav dig. Jag levererar dig med skällsord. Jag kan få dig att hoppa och begå självmord genom att kasta en bulle från Göta Älvsbron. Det är en skiva till i huvudet på Jan Landenfelt. Jag kan summera hela plattans fattiga stil. Den innehåller världens sämsta rapmusik, inkluderat kastorik, plastiga beats varvat med en låt om din pappas liv som slösar min fucking tid. Så i huvudet på Jan Landenfelt är det uppenbart bara en massa skit. Du har smörjo i två korniga gays med fåniga face, och inte förvånar det mig om smörjo slipper använda kondomer på dig, eftersom ni två redan båda har AIDS. Wow, en applåd. Lyssna faktiskt, jag trodde det var bättre. Men okej, okay. Jag borde gå till gymmet ärligt, men jag vill inte se anorektisk ut, så jag skiter i två i styrketräning. Jag utmanar dig, sen kom jag på, hur ska jag battla en bimbo? Ska jag skrika och vara arg? Ska det där vara min ingång, eller ska jag bara säga att du ser ut som Indien som har affären i Simpsons? Ska jag freestyla eller utnyttja en textfil där det står, det här är Tiger Woods, fast utan ett sexliv? Jag dödar dina rim och låter den här sjunka in. Om jag har två i styrka på min stereo, så har jag ingenting. Hold up, det är helt sjukt det som hänt. Det verkar som Lazy såg ett spöke, bleknad och fick testikus dialekt. Anli sa, ja, jag snackade med din ex-flickvän. Ni var tillsammans när du hade en låt på Masses gott och blandat take. Länge sedan. Du gjorde slut med henne med anledningen av, baby, jag kommer bli allt för känd. Nu efter Masses tape kommer brudarna falla lätt. Men ett par veckor senare ringde han och ville ha tillbaks allt igen. Jag antar att det inte riktigt blev som du hade tänkt. Förra Ozone Battle. Det är sant, du vann, jag förlorade.
oroande. Efteråt var vi 5 personer med 2 bilar till vårt förfogande. Men vi alla satt hellre trångt när vi körde för att fixa lite weeden och uppleva den krystade stämningen det innebar att sitta i din bil. När du körde där måste du känna den där känslan. Börja deppa och sen tänka. Jag har precis vunnit mitt första battle, men jag är ändå lika ensam. Efter detta kanske du kommer få jobb. Jag kan få torka mitt golv. Du borde tackat nej till att battla mig som organism 12. Okej, vad tycker ni var det fett? Vinnaren, det bestämmer ni själva i ert huvud. Jag tycker det var en helt sjukt battle. En gång till, en applåd för sportsmen.